斜めの鳥。いや、チリオコさ、ショーピント、ショーピント、リリオコさん、タレです。My bad. My bad, my bad, my bad, my bad. Och du har haft mycket bra lycka. Nej, inte så. Och vad fan, han var här, jag trodde det var du. Alltså fuck. Han går därifrån. Jag hinner om mig. Inte. Fan. Connected, connected, connected. Han är dålig. Ja, vad är det här? Fan, han var. Madras.